Kära tittare, jag får ju väldigt många frågor skickade till mig. Inte jättemånga kanske, men ett par frågor handlar om... Den fråga jag har fått handlar om jag har något särskilt livsråd att dela med mig av. Ja, det har jag. Sök dig till bergen, dit du ej gått. Vandra mot en utsikt där du aldrig stått. Sök dig till bergen, följ varje ström. Den klara källan, källan till din dröm. Den drömmen begär all den kärlek du ger. Men var dag i ditt liv ska den ge dig allt mer. Sök dig varje ström, finn den klara källan, källan till din dröm. Den drömmen begär all den kärlek du ger. Men var dag i ditt liv ska den ge dig allt mer.